Ja, hej allihopa! Kul att se er här, säger jag som inte vet vilka ni är nästan. Några känner jag igen. När jag skulle skriva ut det här i morse så fanns inte presentationen. Då blev jag lite lättskakig, men den återfann sig. Tack och lov. Jag ska prata om forskning för djurens skull. Det vill säga lite fokus varför gör vi det för djurens skull. Men jag ska göra det på ett ganska torrt och tråkigt sätt. Nej, men jag tänkte att jag skulle dela upp de här sakerna som jag har. Prata om forskning. Några ord om vad forskning är, hur jag tänker kring forskning. Vad för djurens skull kan betyda. Och om etiska aspekter. Liksom de tre fälten tänkte jag prata om. Vilket ju förstås blir så att etiska aspekter kommer jag komma in på kanske lite sådär smyg bakvägen. Men jag ska försöka hålla mig så att det liksom kommer som fokus där i slutändan. Och sen är det min son för 3 år sedan ungefär när han sov middag som får vara med här. Som bara som en synlig bild på hur människa-djur-interaktionen kan vara väldigt fridfull. Och frivillig. Apropå, det var någon som sa att det var svårt att lära katter. Det var du, Gunilla. Det kanske är så, men vi råkar ha fått, han kom som en hittekatt i oss, bara jamad utanför fönstret. Han är en terapeutisk katt. Så fort någon är ledsen i familjen, så fort någon är lite låg, så kommer han och är extremt social och bara är där. Om någon är magsjuk eller om den är ledsen psykiskt, så att säga, vad den är, så är han där och tröstar. Och han vet att han har den funktionen. Så att nog kan man kanske, tyvärr han kastrerad, annars skulle man kanske göra något på sådana katter. Alltså det, till skillnad från den förra katten vi hade, han tyckte man bara var jobbig om man hade några behov. Han ville bli klappad när han tyckte det passade. Så de är väldigt olika, han skulle passa för sånt. Om vi säger någonting generellt om forskning om djur. Sådana där påståenden som man hör lite då, utan tidigare forskning skulle vi inte veta, ditt eller dattan. Vi har just nu en härlig presentation om vad hjärtforskningen bidrar med, vad genetiken bidrar med. Utan allt det skulle vi inte veta någonting. Så forskning har helt klart historiska perspektiv. Men vi glömmer gärna det, för vi tittar alltid, och det ska man ju inom själva den specifika forskningsfrågan. Vad behöver vi göra nu? Men man måste ändå komma ihåg att det finns en bakgrund, det finns en historia kring det vi har tagit fram. Ett annat sånt där standardpåstående är forskning och beprövad erfarenhet. Det är någonting vi behöver. Vi behöver det för att kunna ge god behandling av våra djur. För att bemöta djuren på ett bra sätt. För att ge dem den behandling som de förtjänar. Och det gäller ju egentligen också människor. Inom humanmedicin säger man precis samma sak. Det ska baseras på god forskning och bra beprövad erfarenhet. Vi ska veta vad vi gör. Och forskning ger hopp. Alltså om man tänker framtidsmässigt. Utan att tro att forskningen kan bidra med något så behöver vi ju heller inte hålla på. Men forskning är inte bara för att vi ska få utlopp för våra egon, vår nyfikenhet, använda statsanslag. Utan det är ju, grunden är ju att det ger hopp om ett bättre liv för någon, för några. Annars skulle vi inte behöva ägna oss åt det. Och här i ligger en massa forskningsrelaterade etikfrågor. Vad är det vi ska forska på egentligen? Och det kommer jag att komma lite tillbaka till. Men alltså, om man tar någon så, Huntington's disease till exempel, danssjukan kallad. Det är väldigt få som har den. Människor, men det är väldigt jobbigt för dem som har det. Medan diabetes till exempel är väldigt många som drabbas av, men den är relativt lätt att hantera. Men ska vi göra den ännu lättare att hantera, eller räcker det att det är så bra som det är och så lägger vi forskningspengar på annat? Alltså här måste man hela tiden bedöma vad är det vi ska lägga vår tid och vår kraft på. Och vilka är det vi ska ge hopp? Vilka djurindivider är det vi ger hopp när vi gör vad vi gör? Men det är ju inte djuren vi pratar med utan det är ägarna. Så här har vi alltid det här mellanledet. Alltså vi beforskar, om man får använda det ordet, djuren för människans skull i väldigt stor utsträckning. Får vi inte glömma. Av det jag här har kallat för medicinska skäl, hälsoskäl, är det som används av andra talare idag. Det kanske är bättre, men jag tänkte mig att väldigt mycket är strikt medicinskt. Och då handlar det inte bara om att vi gör djurförsök på de här laboratorierotterna, utan också de djurförsök som vi just har hört om. Där man gör det på djur för att föra över det till människan. Hur kan vi använda det vi vet om djur för människan, det här translationella. Sen har vi ett helt annat perspektiv för människans skull. Det samhällsvetenskapliga perspektivet, det som är samhällsrelevant. Där måste vi forska på djur, använda djuren för människans skull. I smittskyddsfrågor. Var sitter du där? Jag, Bodil, nämnde det här med zoonoser och andra typer av smittrisker. Där måste vi forska kring djuren. Hur stävjar vi mul- och klövsjukan till exempel? Fågelinfluensa och så vidare. Där måste vi veta någonting om djuren, men det är för människans skull. Men det är något helt annat än de här medicinska sakerna som är första punkten. Och så har vi den här stora forskningen om livsmedelskvalitet. Det är ju inte ett dugg för djurets skull.
Men möjligen att vi skulle inte ha de djuren om vi inte, de skulle inte finnas, de skulle inte leva om vi inte forskade eller använde dem för livsmedel. Men i princip är ju hela livsmedelskvalitetsforskningen kött som är torrt och hårt eller mjukt och saftigt och så vidare. Allt det där är ju för människans skull. Och sen har vi den här forskningen som ligger bakom att vi har olika raser eller om vi vill forska för arters skull. Vad ska vi göra för att pandan ska överleva? Hur ska den kunna leva på låg näringshalt i eukalyptusbladen och så vidare. Men också för de här specifika raserna. Och jag vill hävda att vi har raser för vår egen skull. Det är inte för djurens skull som vi har de här olika pekingesrarna och dobermann och så vidare. Så därför menar jag måste det stå under punkten för människans skull. Men så har vi också forskning för djurens skull. Och då skulle jag vilja nu för att testa tanken säga att det gör vi egentligen, kan vi bara göra av medicinska skäl och välfärdsskäl för djurindividen. Det vi gör för djurens skull, det kan vi inte göra just för rasens skull eller för någonting annat än för djurindividens skull. Där stannar det. Vi kan inte göra något som är samhällsrelevant för djuret om vi inte lägger in forskning om samhället, hur vi skapar ett djurvänligare samhälle. Det skulle vi kunna lägga in. Men vi kan inte lägga in, för det är fortfarande för välfärden då, för djuren. Så därför har jag ännu inte riktigt gjort en annan punkt för det. Man skulle kunna eventuellt övertyga mig om att vi behöver för samhällets skull, men ur djurindividens perspektiv. För det är bara djurindividen som kan uppleva det. Det är bara för den det kan bli bra att vi får ha med hundar på restauranger eller kanske inte är bra för hunden, vad vet jag. Där kan man bedriva forskning kring det ur ett samhällsperspektiv, men det är för det individuella djurets skull i så fall. Vilken slags forskning behövs då? Vad är det vi behöver för att kunna göra det här? Det ena och kanske ni tycker det första. Det är ju den forskning som säger någonting om djuret i sig. Djurindividen eller djurarten, djurrasen. Då har vi veterinärmedicin, etologi, husdjursagronomi, biologi, humanmedicin också som vi har sett. Och så vidare. Det finns en rad, där kan vi räkna upp mera. Men ni förstår konceptet. Där har vi de naturvetenskapliga tankegångarna och frågeställningarna och forskningsfokusen som handlar om hur vi kan ta fram fakta helt enkelt kring det här. Det kan vi göra med den här typen av frågeställningar, den här typen av ämnen. Men det säger ju inte allt. Därmed vet vi ju inte allt om djuret. Utan vi måste också bedriva forskning om det som säger något om djuret i relation till människan. Och det är ju det mycket som är fokus för idag. Även det som Gunilla beskriver. Där har vi sociologi, etnologi till exempel. Alltså hur gör människor med djur? Etnologer beskriver. Ja, jag vill inte göra någon skillnad på dem kanske just nu, det är inte så relevant. Alltså sociologi, etnologi beskriver hur människor förhåller sig till djur på ett väldigt deskriptivt plan. De säger ingenting om hur vi bör göra, men beskriver vad vi gör med djuren. När brukar vi slå djuren? Hur ofta äter vi råtta i Sverige? Och den typen av frågor. Det beskriver sociologer och etnologer. Men beskriver också, det finns väldigt mycket forskningsprojekt om människa-djurrelationen i forskningsverksamhet, alltså försöksdjur. Eller väldigt mycket, kanske mycket sagt jämfört med annat. Men i den här genren så finns det en del forskning om hur människan förhåller sig till djur, hur människan förändrar sig när hon utför djurförsök till exempel. Vad som händer psykologiskt och hur man fungerar empatiskt eller inte fungerar empatiskt. Alltså vad som händer psykologiskt med den som utför djurförsök. Där finns det en hel del och en del av det är ganska skrämmande. En del av det säger precis det som Immanuel Kant sa på 1700-talet. Vi ska bry oss om djuren för människans skull, för annars blir vi förråade. Han brydde sig inte om djuren för djurens skull, men han sa att vi vet att vi blir förråade i vår perception, vår uppfattning av människa-djur-interaktionen. Vi förstår inte människans lidande om vi är beredda att utsätta djur för lidande. Det sa han redan på 1700-talet. Det finns en hel del forskning i USA om det de kallar för The Link. Det som veterinärstudenter några stycken har gått ihop om nu och tar hand om misshandlade djur därför att, och sen tar kontakt med socialen för att de vet att det betyder att någonstans i den familjen finns det även makar och barn som mår dåligt. Den kopplingen säger ju jättemycket om människa-djurrelationen och vad vi har för syn på, att vi, vad vi får göra och inte göra. Historiskt som sagt, Immanuel Kant nämnde jag, men det finns ju väldigt mycket mer att säga historiskt, men man får inte tro att vi inte kan, att vi inte behöver historia eller längre perspektiv för att säga någonting om människa-djurrelationen. Vi hörde just att rasaveln började för ungefär 200 år sedan. Långt före det har vi haft en människa-djurrelation och en människa-djurinteraktion. Det finns en Pat Shipman som påstår att vi haft kontakt med djur och någon slags, inte beroende, men interaktion med djur så tidigt som 2,6 miljoner år sedan.
Hon menar att så tidigt började den här interaktionen där vi insåg att vi kan ha glädje av djur. Det är långt tidigare än domesticeringen som är 10 000 år sedan ungefär. Så att historiskt sett finns det mycket att lära sig vad vi har gjort och vad vi inte har gjort. Och sen har vi det här paketet filosofi etik förstås. Hon säger någonting om hur vi bör förhålla oss till djuren. Och det säger jag inte mer om nu, utan det får komma till nästa kapitel. Tredje delen handlar ju om det. Så både naturvetenskap och humaniora samhällsvetenskap som jag buntade ihop. Och det var helt omöjligt att få bindestrecket efter veten där. Ursäkta så mycket. Försökte en kvart. Så att det här är ingen god humaniora, ingen god språkvård, men datorn vill inte. Båda de fälten behövs, menar jag, om vi ska säga någonting om djuret. Det räcker inte med det ena och det räcker inte med det andra. Utan det är den här spiralen som några av er kanske har sett. Jag tycker DNA-spiralen är så jättebra till många saker. Förstås för att kartlägga gener och säga någonting om människans genom eller djurens. Men för att vara symbol för tvär- och multivetenskap. Etiksidan, naturvetenskapssidan, filosofisidan, historiasidan, samhällsvetenskap på ena sidan och den naturvetenskapliga. Det behövs och det hänger ihop. Det måste liksom vara hela staplar där. Vi kan inte svara på de naturvetenskapliga frågorna utan att vara klara över våra värderingar. Vi kan inte svara på de etiska frågorna om vad som är bra eller dåligt för ett djur utan att ha den naturvetenskapliga sidan. Så därför fick den haka på här på ett helt annat sätt än vad vi tidigare hörde. Då kommer vi till kapitel 2. Några ord om vad det innebär för djurens skull. Eller hur man åtminstone kan tänka kring det. Vad gör vi för djurens skull? Forskning för djurens skull kan alltså både begrundas och ske utifrån en rad discipliner. Men ingen disciplin kan ensamt helt täcka in vad ett djur är för någonting. Vad är en katt till exempel? Vi tar bara ett exempel. Vad är en katt från ett medicinskt perspektiv? Medicinskt ska det stå. Ja, ursäkta. Medicinskt. Miniperspektiv. Vad är en katt från ett medicinskt perspektiv? Till exempel det här. Katten har fel på sin bakdel av något skäl. Förlamad kan den kanske vara, kanske inte helt. Ett sätt att lösa det för att katten ska få hälsa eller välfärd är att man erbjuder den en rullstol. Ett annat sätt att se på en katt är att ha ett religiöst eller ett historiskt eller religiöst teologiskt perspektiv. Där man ställer frågor om hur vi har gjort tidigare, hur man kan se på katter. Katter har varit gudinnor i egyptisk mytologi. Katter har varit medhjälpare i nordisk mytologi. Gudinnan Freja drogs av två katter som hon tog hand om som kattungar. Och så vidare. Vad är en katt? Man ställer den frågan så får man olika svar beroende på vem man frågar eller vilket perspektiv man har. Ett filosofiskt perspektiv är förstås att titta på katten som sitter hemma på stenmuren i solen. Hon njuter. Det här är vårsolen i våras. En grannkatt som kom och satt. Och vår katt var snäll nog att inte jaga iväg honom. Filosofiskt etiskt så kommer de här frågorna hur vi bör göra. Bör jag jaga bort den där katten för att jag vet att min katt egentligen äger den här stenmuren och borde ha rätt till att vara där? Eller ska jag avvakta och se hur de sköter det där själva? Om det då leder till ett slagsmål, skulle jag ha hjälpt dem att undvika slagsmålet genom att först ha klappat honom lite liksom snällt så följt honom iväg? Hur bör vi förhålla oss till de här varelserna? Kommer som en filosofisk etisk fråga. Men grundfrågan är, vad är en katt? En katt som kan sitta och tänka? Eller sitter den bara och existerar? Kan katter överhuvudtaget inte tänka? Vad vet vi om katter? Det är inte så att vi kan svara på den här frågan vad är en katt bara genom att ägna oss åt naturvetenskap. Men naturvetenskaplig forskning för djurens skull. Då kan man titta på medicinska eller hälsoskäl om man så vill. Och välfärdsskäl, båda två. För att förbättra hälsan och förbättra välmåendet. Och då menar jag att det inkluderar allt som har med hållningssystem och foder och transporter och så vidare. Hela det kittet. Det handlar inte bara om den medicinska snävaste delen. Av samhällsskäl så kan vi forska för djurens skull för att hålla till exempel en besättning eller en ras friska. Bevara arter möjligen och skapa bra livsmedel. Det finns olika liksom, syften med den naturvetenskapliga forskningen. Och jag vill som ni ser säga att det ska vara ganska brett om vi ska säga att det ska vara för djurens skull. Och samhällsvetenskaplig humanistisk forskning för djurens skull. Det handlar då om att förstå interaktionen mellan människa och djur. Och den är ju mångfacetterad, så det är ett ganska stort forskningsfält. Att analysera det här ömsesidiga beroendet. Har vi varit beroende av djuren sedan 2,6 miljoner år eller bara sedan domesticeringen? På vilket sätt är vi beroende av djuren idag? På vilket sätt är djuren beroende av oss idag? Vilka djur?
Olika djurslag behandlar vi på väldigt olika sätt, både i lagstiftning och hur vi förhåller oss till vardags. Och den grundfrågan är förstås att diskutera människans ansvar. Vad har vi för ansvar i relation till djuren? Olika slags djur ger också olika slags ansvar. Och de typerna av frågor kan vi förstås svara på mer i framtiden än idag. Vi har vissa uppfattningar, men allting syftar, som jag hoppas och tack och lov också tycker mig kunna se det till framtida förbättringar. Det vi gör vi för att förbättra för djuren eller för människorna. Ibland gör vi det för människornas skull och då är det på djurens bekostnad. Men vi motiverar det vi gör med tanken att det leder till förbättringar. Och redan det är ju i sig en värdering eller ett ställningstagande som bygger på någonting. Vad är en förbättring, kan man då undra. Det ska vi inte gå in på, men om vi tar det här specifika med djur i vården, så är det, tycker jag, ett intressant gränsland mellan det här med för djurens skull och för människans skull. Nu har Gunilla pratat om det och jag trodde att Kerstin Une skulle prata före mig, så vi skulle haft ännu mer av det här. Men så blev det inte, men det kommer efter. Det är ett intressant gränsland eftersom det motiveras med djurens goda inverkan på människans hälsa och välmående. Det var Gunillas föredrag alldeles utmärkt exempel på. Och det har vi ingen anledning att betvivla. Det är både motiveringen och resultatet, så att säga. Både människan mår bättre när den får ha med djur att göra under de här formerna. Sen kan man ju förstås må dåligt om man blir utsatt för en hund som biter en och så vidare och så vidare. Men då har man det inte i vården på det, för den skull. Och det betyder att man ser djuret som ett behandlingsinstrument. Alltså det är ett medel. Djuret är ett medel. Men det behandlas ju ofta väl, det här djuret. Det är ju liksom en del av grejen, att djuret ska må bra så att det kan fungera som det här medlet. En hund som börjar rycka och slita i den där strokepatientens hand eller rockärm istället för i bollen. Det fungerar ju inte. Men för att den inte ska göra det så måste den också behandlas väl och må bra. Eller den får inte vara rädd och sitta och krypa i ett hörn och så vidare. Djuret måste behandlas väl för att man ska få ut det man vill. Men samtidigt så skapar man också någonting som i sig är någonting bra. Och då menar jag att det visar på det enskilda djurets betydelse. Alltså den enskilda djurindividens betydelse. Det blir mer än ett behandlingsinstrument i det här sammanhanget. Är det till och med så att man kan säga att djuret finns där för sin egen skull? Eller är det fortfarande bara ett instrument? Hur kan man tänka kring det här? Jag kommer inte med några svar, jag ställer bara frågorna. Det behöver kanske inte vara så bara att vara ett behandlingsinstrument. Eftersom djuret ändå får ett mycket bättre liv än vad grisen på betonggolvet får. Eller är det, hur ska vi tycka där? Har vi högre krav på hur vi håller en sån här hund än hur vi håller en jakthund till exempel? Och så vidare. Båda tjänar ett syfte som människan sätter upp åt det. Att hjälpa någon som är sjuk eller att jaga fram en älg som man kan skjuta. Hur tänker vi kring djuren i de här olika rollerna? Och är det något galet med att se djuret som behandlingsinstrument eller är det alldeles utmärkt? Det kan vi se det som behandlingsinstrument och någonting mera. Tredje kapitlet om etiska aspekter, vilket då handlar om det här med att välja perspektiv. Därav den bilden. Jag vet inte om den här stackars hunden har fått välja att den ska ha glasögon på sig. Men ni förstår symboliken. Vi väljer när vi går in i etiska tankegångar vilka perspektiv vi tycker är viktiga och vilka vi argumenterar för. Djuretiken handlar då om etiska perspektiv, olika perspektiv på människa-djurrelationen. Och jag skulle säga att det finns några huvudfrågor. Vilket ansvar har människan för djuren? Som en första grundfråga. Hur bör det ansvaret formuleras och hur bör det motiveras? En sak är att man formulerar ansvaret, men man ska också motivera det man säger i ansvaret. Man måste motivera innehållet. Hur motiverar vi det? Och vilka idéer och teorier finns redan formulerade? Återigen det historiska. Vi behöver ju inte uppfinna hjulet. Det finns ju ganska många som har tänkt kring det här. Men vad har de tänkt och håller de motiveringarna, de tankegångarna för oss idag? För mig i den här situationen. Vad är det jag baserar det på? Och så vidare. En annan huvudfråga är varför gör vi som vi gör gentemot djuren? Alltså en annan huvudfråga inom djuretiken menar jag nu. Varför gör vi som vi gör och vilka skäl har vi att anse att människan är viktigast? Vilket liksom är utgångspunkten för hela djurhållningen, för hela djuranvändandet. Vad är det som gör att vi säger att människan är viktigast? Vad bygger vi det på? Historiskt sett så finns det två argument. Det ena är att vi är förnuftiga och det andra är att vi är skapade i Guds avbild. Och att vi är förnuftiga kan man ju diskutera, men vi har någon slags rationalitet som vi använder så gott vi kan i alla fall. Men är det tillräckligt skäl att säga att vi är viktigare än djuren?
Hur gör vi då med de människor som inte är förnuftiga? Är liksom diskussionen inom juridiken. De som inte, som mina barn när de föddes, var inte så där jätterationella. Min farmor när hon dog för några år sedan var inte ett dugg rationell. Hon var senil så det smällde. Hon är inte rationell. Är hon då ändå viktigare än djuren? Jag skulle hävda det. Men på vilka skäl gör man det? Det är inte någon helt lätt fråga. Men man kommer heller inte undan den så fort man använder djur för sina egna syften. Då måste man fundera på den. Och vilka skäl har vi att behålla eller hålla eller behandla eller sköta djur på det sätt som vi gör? Givet att vi säger att människan är viktigast, vad har vi ändå för skäl för att lägga nivån där vi lägger nivån? Återigen skillnaden mellan olika slags djur. Varför gör vi så med de djurslagen och så med dem? Och hur påverkas djuren av det sätt vi håller dem? Och är alla de här skälen etiskt godtagbara? En sak är att vi beskriver hur vi gör. Men hur är det etiskt försvarbart att göra? Det är en annan fråga. Och det betyder att även djuretiken bygger på både på flera olika discipliner. Både sociologi, naturvetenskap och det här filosofiska. Alltså naturvetenskapen och sociologin kan säga någonting om hur någonting är. Så här är det med djuren. Men då kommer den här etikbiten och tjatar igen och säger en central tes inom etiken det är att vi kan inte, att det som att den säger, tesen är vara implicerar inte bara. Det vill säga det som är inte ensam tillräckligt skäl att säga hur någonting bör vara. Bara för att någonting är på ett visst sätt så kan vi inte säga att det bör vara på det viset. Annars skulle vi inte till exempel forska på botemedel, inte hjälpa de som drabbas av naturkatastrofer eller någon annan olycka. Om vi skulle säga att det som är tillräckligt bra, det kan vara lockande att säga det i vissa sammanhang. Men då skulle man få väldigt svårt att motivera att vi ska hjälpa folk. Att vi idag ska bota någonting, att vi ska ta fram vacciner, att vi ska vara oroade över antibiotikaresistensen och så vidare och så vidare. Tycker man att det är någonting att vara oroad över, är det någonting man vill hjälpa till med? Ja, då kan man inte gå från att någonting är, så bör det vara. Och det är sån här central huvudtes inom etiken, men jag tycker att det kan vara läge att påpeka det här när det handlar om forskning. Det vill säga att människan måste således ta ställning till vad som bör vara. Vad vi anser är gott, rätt, riktigt och vilken nivå en behandling eller en djurskyddsinsats måste ligga på. Eller vi tycker att den ska ligga på. Det måste vi ta ställning till. Liksom att all forskning bygger på ställningstaganden kring något, om någonting är viktigt eller om det är oviktigt. Och det i sin tur vilar på värderingar, bland annat om vem som är viktig. Och det här svaret som vi ska försöka lotsa oss fram till i vår egen vardag. Det påverkas av för vem skull man gör det man gör. Och ett exempel, till exempel, är kastrering. Det har varit okej inom många år, under många år att göra obedövad kastrering på gris. Av vilka skäl det vara månde. Men varför har det inte av samma skäl varit lika legitimt att göra det av föl? På föl till exempel. Eller en vuxen hingst som man säger, nej nu ska han inte vara hingst längre. Ingreppet är detsamma. Smärtreceptionerna, receptorerna är rimligen de samma. Men varför är det okej på gris men inte på föl? Jo, det ena använder vi för ett syfte, det använder vi för ett annat syfte. Men hur upplever djuret sin situation? Alltså den typen av frågor. Här har vi en annan diskussion om vad som är människa och vad som är djur. Jag vet inte om ni sett den här, det är en jättegrismänniska. Som ser ut som en griskropp, men vissa drag ser man att det är en människa. Det är en ganska tankeväckande bild som jag... ja, inte kunde motstå att ta med. Men, alltså, vilka skäl har vi att göra vad vi gör och vilka skillnader gör vi på människa och djur? Ni vet att gris används ju också för xenotransplantationsforskning. Om vi kan få fram organ som vi kan använda på, djur, på människor. Då använder man gris som modell i stor utsträckning. Alltså, gris och människa är inte så olika som vi kanske vill tro ibland. Så jag vill hävda att vi har ansvar för vad vi gör och hur vi agerar liksom för vad vi forskar på. Och för hur vi motiverar våra svar. Och här har jag nu avslutningsvis bara några sådana där exempelfrågor. Hur måste en vårdkatt eller en vårdhund skötas? Och hur får djurhemskatter hållas? Det är två diskrepanser där. Djurhemskatter kan hållas på si och så många kvadratmeter och då räknas det som gott djurskydd när man gör det. Men en vårdhund förväntar man sig annan typ av djurhållning. Den ska inte bo i en rastgård på 3x4 meter resten av dygnet. Varför gör vi skillnader där? Bör vi forska på bättre metoder för kejsarsnitt, till exempel för bulldog?
Eller ska vi säga att vi ska inte forska på kejsarsnitt, vi ska inte ha kejsarsnitt alls. Vi ska ha sådana raser som kan föda naturligt. Men en naturlig födsel är inte heller helt smärtfri. Vilken smärta ska vi räkna och varför ska vi överhuvudtaget ta fram raser som inte kan födas själva? Massa olika typer av frågor som kommer in. Och varför skulle vi, om vi tycker det är okej att forska på bulldog, varför skulle vi inte vilja forska på det för ko? Varför godtar vi inte Belgian Blue i Sverige? För kejsarsnittens skull bland annat. Men vi godtar kejsarsnitt på andra raser, andra djurarter. Ska bondkatter erbjudas cancervård? Eller är det för kostsamt att lägga pengar på det? Någon måste betala i slutändan. Eller ska vi lägga det mera på en tävlingshäst? Tävlingstravare som drar in sig så mycket miljoner. Och var går gränsen mellan behandling och doping? Subtila gränser i medicinska vården. Smärtstillning och doping, jag kan inte substanserna. Men alltså, hur drar vi gränser här när vi tänker att det finns något som är bra åt ena hållet och sen kan det gå över gränsen för andra? Och bör vi erbjuda rullstolar till katter till exempel? Vi gör inte det i Sverige idag, vad jag vet, men det kan komma om man gör det i andra länder. Alltså, den här typen av frågor kommer och de svaren vi har bygger, menar jag, på de moment eller delar eller vad ska man kalla det för, ja, delar, moment, byggstenar som jag har pratat om tidigare. Så jag vill bara sätta de här myrorna i huvudet på att jag vill inte komma med några svar, för så är det med etiker. Så med den här lilla åsnan utanför Vilnius så tackar jag för uppmärksamheten. Åsna, zebra, förlåt. Tack så jättemycket, Helena. Är det någon som har en fråga att tjuvstarta med till Helena så kan hon få svara på den medan de andra tidigare talarna kommer ner och sätter sig för en öppen diskussion. Ja, det är så ljust, ja, det är så ljust så jag ser inte dig där uppe. Påkörd och linkar på höger bakben och, eller att någon jägare skjuter av ett framben eller någonting sånt där. Ja, men det händer ju. Ja, jag vet, så är jag det. Vet, det gör ont. Va? Ja, ja, men det är ont i mig. Det är ont. Ja. Men då kan man hålla på 3 dagar och jaga den här älgen för att avliva den. Om jag blir skjuten i höger ben så vill jag helst inte bli avlivad om man säger så. Jag vet inte om det är, ja. Jag tycker det är lite, den här tanken, jag liksom brottas med det där. Varför gör vi det egentligen och varför liksom tar vi den ställningen att ett djur som vi förorsakar skada, ska vi, vilt djur då ska vi avliva? De kan faktiskt överleva, de kan faktiskt gå runt på 3 ben. Det gör jävligt ont antar jag, men lidande, alla lider ju i någon mån. Mellanvarianten är ju erbjudande vård, eftersom skadan är någonting som är humangenererat, om vi säger så. Man kan också av en skottskada klara sig faktiskt. Får jag bara sticka emellan med en ordningsfråga? Det är som så här att vi videofilmar det här idag. Och för att allt ljud ska fastna i filmen så är det jättebra om du pratar i mikrofonen. Ja, jag var klar egentligen. Så att det, men det var en fundering bara.